vill jag hälsa dig välkommen hit, Jan, till Almi, företagspartner. Tack så hemskt mycket. Väldigt trevligt att vara här. Toppen. Ni är ju en väldigt viktig, så att säga, samarbetspartner för oss i Dalarna. Och ni är också en väldigt viktig partner för Dalarnas företag och näringsliv att utvecklas. Ja, det är bra att du säger. Det är vi ju, en möjliggörare och där vi har både då lån och riskkapital och affärsutveckling för att få företagen att vilja. Hur fungerar er låneverksamhet? Ja, men vi har ju en lånefond där vi har möjlighet att låna ut pengar till företag som vill göra olika satsningar. Och vi gör det alltid tillsammans med bank där vi tittar på satsningar som kan vara att man vill göra nya investeringar för att ta sitt företag vidare helt enkelt. Och är det så också i samband med det så antar jag att ni tittar på teamet, på styrelsen och så vidare. Ställer ni krav där också? Nej, men det är absolut. Vi tittar ju på hela affären. Vad är det för någonting som man vill göra för att växa sitt företag? Och då är ju teamet jätteviktigt och återbetalningsförmågan helt enkelt. Och vad bygger man för team runt sig och vad är det man vill låna de här pengarna till? Och teamet är ju väldigt viktigt. Styrelsearbetet är viktigt. Att man jobbar med ett aktivt styrelsearbete. Att man har det tänket när man sätter sitt styrelse och det. Så det jag är viktigt. Jag upplever alltså att det finns en, jag vet inte om det är en rädsla eller vad det är för att ha ett aktivt och kanske aktivt styrelsearbete och externa ledamöter då. Och jag ser ju bara positivt i det egentligen. Men varför? Ja, jag tänker att vi träffar ju väldigt många företagare varje år och det vi kan se är ju att när man börjar se styrelsen som en aktiv strategisk handling, när man börjar titta på att ta in kompetens utifrån och vad behöver jag för kompetens för att växa, då blir det mer på strategiska parametrar man väljer. Annars kanske man har två namn på ett papper mer. Och som företagsledare så blir man ju ganska ensam med sina beslut. Jag tänker de här stegen då, med kanske ett ägardirektiv som egentligen är en arbetsbeskrivning då för styrelsen. Och därefter man har fått det, kanske tänka till vilka kompetenser man ska ha med. Mm. Och det kan ju vara sånt som både ni och vi hjälper till med. Absolut. Det tror jag är viktigt. Och vi kan ju faktiskt i forskning visa att företag som jobbar aktivt med sina styrelser och har ett jämställt hållbart sätt att se på sina styrelser växer mer, får bättre lönsamhet, ökar sin omsättning. Ja, det är absolut så. Jag förvånas fortfarande över det här låga antalet kvinnor i styrelser. Det är 17% om jag kommer ihåg er senaste undersökning. Och väldigt lågt vad gäller också då företagare i Dalarna. Och egentligen är det så att vi inte använder då halva Sveriges befolkning deras kompetens. Där måste det finnas en utvecklingspotential enorm. Ja, det finns en stor utvecklingspotential och det är faktiskt så att det bara är 16%, Jan. Det är tragiskt, det är bara 16%. Och man kan vända på det och säga att det finns en stor potential för Dalarna. För kvinnor förvärvsarbetar ju i lika stor utsträckning idag som män. Mm. Men det finns en skillnad. Mm. Vet du vad den är? Nej. Högre utbildade. Ja, det är så. Och då är det ännu märkligare. Ännu mer oklokt. Men vad är det som stoppar att vi inte ökar den här jämställdheten och tjänar pengar på den? Ja, den som kan svara på det, det är ju svårt. Men jag tror att våra strukturer och på det sätt som vi, när man inte tittar på styrelsefrågor på ett aktivt sätt. Så om man börjar göra det, där finns nyckeln tror jag. Mm. Så vårt samarbete tror jag kommer att vara väldigt viktigt. När vi tittar på hur kan man strategiskt ta sitt styrelsearbete vidare. Det tror jag är en av nycklarna. Och det får nästan vara vår huvuduppgift. Toppen att vi kunde få det här samtalet. Så tack att du kom hit. Tack så hemskt mycket att jag fick komma hit. Nu satsar vi på det här. Tack. Tack. Hej.